Nu ska vi ta och titta på hur en bil faktiskt fungerar. Så om vi sätter oss i bilen och vrider om nyckeln. Varför börjar inte bilen glida iväg nu på en gång? För nu när vi har vridit på nyckeln så är motorn igång. Hur vet vi faktiskt att motorn är igång? Det mest uppenbara brukar vara att man hör den. Man hör när motorn startar. Men man kan även kolla på varvmätaren. Om den inte ligger på noll så vet man att motorn faktiskt är igång för den visar nämligen motorns hastighet. Och Motorn kan vi jämföra med dina ben när du är ute och cyklar. Så när du vrider om nyckeln så är det som att du börjar trampa på en cykel. Och när du vrider av nyckeln som att du slutar trampa. Men om vi tar och startar bilen igen. Varför börjar inte bilen rulla iväg nu igen? För motorn är ju på det kanske är handbromsen. För hur fungerar egentligen en broms? Jo, den fungerar på samma sätt som på en cykel. Så om vi tittar här nu och så ser vi att när vi trycker på bromspedalen eller har handbromsen åtdragen då nyper den åt runt däcket. Men bara för att vi släpper på bromsen så behöver inte det betyda att bilen rullar iväg för det. Eller cykeln heller för den delen. Varför då? Om vi återgår till cykeln igen. Finns det något tillfälle då vi kan trampa och trampa men ingenting händer. Till exempel när kedjan har hoppat av. Och Då spelar det ingen som helst roll hur mycket vi trampar. I och med att kraften inte kan föras över till däcken på något sätt. Och Det är samma sak på en bil. Om ingen växel är i så har motorn ingen kontakt med däcken. Och därför måste vi stoppa på kedjan. Eller i det här fallet lägga i en växel. Och Här ser man nu att när kedjan är på eller en växel i, då kan kraften från pedalerna eller motorn föras över till däcket och vi kan köra ifrån. Perfekt! Sådär, ur med handbromsen, i med 1-0 då startar vi att köra ifrån. Åh! Oh. Så fort vi vrider igång motorn så kommer alltså kraften föras över till däcken och bilen kommer hoppa fram. Rakt in i vad som än står framför oss. Hur tusan undviker vi det här då? Jo, med kopplingen. Och kopplingen finns inte på en cykel så här börjar likheterna försvinna. Men... Eh, dess uppgift är i alla fall att koppla ifrån motor och växellåda. Och det fungerar ungefär på samma sätt som du trampar baklänges på en cykel som det här. Det vill säga att du kan trampa bäst du vill men cykeln kommer inte flytta sig ändå. Och det är samma sak i bilen. Motorn kan röra på sig men du får ingen kraft framåt. Så den här gången när vi startar då håller vi kopplingen nere medan vi gör det så att vi inte far iväg. Sådär. Men då släpper vi kopplingen och kör ifrån. Och det här mina damer och herrar är ett motorstopp. Och varför blir det så? Och Det beror på att när vi släpper upp kopplingen så då motor och däcken kopplas ihop så måste antingen motorn sakta ner eller däcken börja rulla. Och Få bilar har tillräckligt stark motor för att kunna knuffa igång dig på en gång sådär och det är därför man får motorstopp. Och hur undviker man det här då? Som tur är så är inte kopplingen en av och på-knapp. Så om man höjer kopplingen försiktigt så kommer man märka när de börjar ta i varandra. och Då kommer du märka att kraften från motorn kommer sakta börja föras över till däcken och bilen kommer börja rulla ifrån. Och när du har hittat det här läget så kan du faktiskt hålla kvar den för den kommer fortsätta föra över kraft. Man behöver inte höja den någonting mer. Och det här är grunden till hur man startar mjukt och hur man krypkör. Så när du startar eller när du ska krypköra höj bara kopplingen till dragläget och låt kraften flödas över till bilen från motorn. Går det för fort eller du vill ha mindre kraft tryck ner kopplingen och höj den igen när du vill fortsätta. Så jag hoppas nu att ni har lärt er någonting om det här och börjar förstå lite mer hur bilen faktiskt fungerar. Lycka till med körning!